Milletine selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yiğit Kenan Yıldırımlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün Doşka bir iş çıkışı güzel bir sürpriz yapacağız. Bakalım beğenecek mi? Sayıpını aldım arkadaşlar Doşka'nın. Çünkü biz Marsa'ya gideceğiz. Bunları salacağız orada. Kardeş de gelecek. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Like ve yorum atmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Az çok demeyelim, yorumları boş geçmeyelim. Birazdan görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi oradan köpek geliyor arkadaşlar. Başkayı mecbur. Bizimkiler orada mesela. Bizimkiler orada. Başka fark etti onları hemen. Yani. Bakın arkadaşlar buraya güneş enerjisi yapmaya başladılar. Öğlenliyim. Sanıyorduk ki biz çatıları düzeltecekler bakın. Phoenix! Ja, för att hunden får ont. Du ska bara tvätta och gå. Och hunden ska bli alltid grrrr, krrrrrrrrrrrrr. De skaffar en hund som, två dagar sådär. Och sen de blir expert med hundar. Ja. Jag, jag prof med hundar Jag är med hundar, ja snälla! Jag har skaffat hund Hela mitt liv jag hade haft hundar Fortfarande jag säger inte jag är expert eller jag är eh, prof för jag lär mig också nya saker Det är därför jag Underbart! Ja det är bara nästa år när hon blir Et orada o degorint o kopla vaytere uh, silep adı mı ofte? Degorint. De bara vista tiden. Efter ot de silüt. <laughs> <laughs> Abi bir gortil der son bir saat förüt. Komerdi yok. Hadi toşka koş oğlum. Ah, det är samma sak hela tiden! Oh, oh, off, off, oh, oh. off, Off Off Åh! Uh, Åh! är, Man vet inte det är de Det kommer ljud därifrån där Exakt rakt framme Och de här, de är så smärttåliga de här hundarna Så när de gnäller att det gör ont Ja, man. Då, då gör det riktigt ont För att, du vet för till exempel Ibland de ramlar De bryr sig inte Om vi ramlar så där, jag lovar vi kommer ligga i sängen två dagar jag vet att de springer i eller något sånt där ja. Nu vi står i det, ja. De reagerar inte Kom igen De Ja, det var inget jättefarligt, men det där gjorde ont alltså. Men nu får du hålla honom. Och... Ja, lite kort så han kan... man vet När det är ont på dem, när man ser det, då gör det riktigt ont. Det gör ont, det riktiga. Du är så smarttåliga. Felix! Och smäng, och på. Här Vad fin han är när han står sådär. Eller hur? Ja. Bara med... Så här. bada Kom, Kom. Vet du vad hon har förstått? Bägge två har förstått nu att de inte ska gå fram och hålla på med honom. Ja. Kolla, de rör inte heller. Nej, de har förstått att hon inte ska springa på honom. Kolla hennes huvud. Arkadaşlar ben döşkayı böyle bağladım. Demin Puma ile oynarken ayağını incitti. Aa, den honden, derrot. Hah. Hey Arkadaşlar ben şimdi videoyu sonlandıracağım burada. Doşka'yla eve gidiyor zaten. Fenix biz de şimdi eve gideceğiz. Kendinize <laughs> çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yeni videoda tekrar görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanetsiniz.